Välkommen till Morningstar. Kan aldrig gissa var jag sitter någonstans. Jag sitter på trottoaren här. Vid hamnen. Båtarna som går till Hönö och Öckerö där borta. Och här har vi Noah i hans bil. Hallå, hallå. Vi har en liten paus, nämligen en liten sån här uppfriskar... Här kom Hanna. Hon har glass. Noah, han har en dricka. Jag har en dricka där nere. Och vi kan se, jag får ställa mig upp här. Vi kommer, här har vi Jimmy, en glass. Olle, vad köpte du? Jag tog en dricka, men den är redan där. Oj, den har druckit upp. Här har vi glassätarna, Erik och Emma. Vem har vi med? Mattias. Han skulle ha något annat, vi får zooma in honom här. Han var sugen på hamburgare, så han skulle ha lite mer än oss. Ja, i alla fall. Vi har varit på... I Nimbuskyrkan i Öckerö. Vi har haft barnmöte där och haft lite så här funplay som vi kallar det, när vi har haft hoppborg och minigolfbana och lite sådana saker. Jättekul hade det varit. Och vi har såklart berättat om Jesus. Hanna berättade idag om Naaman. Men nu är vi lite trötta. Och då är det så här. Då vill man ta en liten, vad heter det? När man en liten energipåfyllning vill ha. Så vi stannar här, köpte glass och dricka sånt, så skulle bli lite pigga och glada. Precis som man ibland kan göra, om man känner sig lite ner eller deppig eller trött. Sådär, då kan man ta sig ett bibelord. Det är väldigt bra. Ta ett bibelord och så läser du det och så tänker du, det här är från Gud till mig och just idag. Det är bra. Passa på att göra det. Du kan ta ett varje dag. Jättebra är det. Det är som ett vitaminpiller. Okej, nu får du en bra dag, så ska jag filma ut här över solnedgången. Det är fint här faktiskt. Båtarna går iväg. Där går de till Björke och till Hönö och Öckerö där borta. Det är fint. Ha en bra dag. Hej då.